vapen, export. Det kan bli så att Sverige kan vara vapen till andra som är demokratiska. Ofta är väldigt tjusiga mönster, alltså det var blomslingor och blad och allt möjligt. Men det är stora skillnader i ungas lärna. Chef för intresseorganisationen på zu Gerichtstermin ist ein Thema. Den Überfall zu verdrängen und zu verhindern. Du påpekar det med sådana filmer som hoppar om det här efter det här. Eller krävs det mer för att få till en verklig förändring? Skolministeriet från Övar, tisdag 21.03 i P1. But do you mean, really? What do you mean by saying such things? Vad är det på?